Jag heter Hanna. Jag har jobbat som ambassadör på Snowtrip. Jag arrangerar en skidresa till Bad Gastein med min skola. Och bästa minnet på den resan var helt klart när vi hade lunch i backen. Det var sol, massa mat och vi chillade alla tillsammans samtidigt, så det var riktigt fett. Bästa med Snowtrip, det är helt enkelt att det är så prisvärt och att de åker till de allra fetaste destinationerna. Hej, jag heter Marcus. För 3 år sedan frågade Snowtrip mig om jag ville anordna resa tillsammans med min skola. Och jag blev genast väldigt taggad. För det roligaste som finns, det är att åka skidor med sina polare. Och det var väldigt smidigt för Snowtrip, för att det enda jag behövde göra var ju liksom att få mina polare att hänga med. Och sen så hjälpte Snowtrip oss med resten. Nu har jag gått ut skolan, men det är 4:e året som Snowtrip och vår skola åker till Alperna. Och det är alltid, alltid en lika given succé. Älskar du att åka skidor eller skulle du tycka kul att fixa en resa? Då ska jag absolut bli ambassadör för Snowtrip. Det är prisvärt, det är väldigt enkelt och det är alltid kul att åka skidor med polarna. These are the good times in your life. So put on